Jag står där och tittar ut genom fönstret. Och tro det eller ej, vi har fått ett väderomslag. I detta avsnittet så ska du få hänga med när jag tvättar, polerar och vaxar min båt. Vad är det för skillnad på den här? Den här är mjuk. Och den där är också mjuk. Då kör vi igång. Bra förberett. Slangen är framme. Där kan man väl stå i solväggen ett tag. Och nu händer det som alltid händer varje gång. Ja, jag är klar. Fy fan så var gött. Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Christer Jakobsson. Och det är kul att du har hittat hit. Idag är jag på extra gott humör för att vi har nämligen fått ett väderomslag. Det har ju varit en 10-15 minusgrader en lång period här nu och helt plötsligt nu idag så slår det om och så blir det 7-8 plusgrader och dessutom ska det bli sol. Nu vet jag att det är många som gör det här arbetet på hösten direkt efter att man har tagit upp båten. Och det brukar faktiskt jag också göra, det är det normala. Men i höstas så hade jag lite andra arbeten som jag ville göra på båten så att poleringen fick faktiskt vänta. Först ska jag göra så att jag åker ut till Biltema och köper på mig lite polersvampar för att de vet ju att de är slut. Man är som ett litet barn på julafton. Jag funderar mycket också på vad jag ska ta vägen med båten i sommar. Vad jag ska göra. Det enda jag vet är att jag har ju en riktigt lång period där jag kan använda båten hur mycket jag vill. Om jag nu får i den i april så har jag ju jättelång vår, sommar, höst framför mig. Jag kan använda båten precis hur mycket jag vill. Om det blir att jag åker österut till Göta kanal. Eller om jag åker som jag brukar västerut. Göteborg, Göta älv. Om jag åker till ostkusten. Då måste jag börja tänka på att titta på sjökort. Jag har sjökort uppåt mot Stockholms skärgård. Men jag har inte sjökort söderut. Öland, Gotland och kusten ner och så Skåne. Där har jag inga sjökort. Så då måste jag beställa det i så fall. Så det är dags att börja titta över det och fundera lite grann på var ska vi ta vägen i sommar? Jag tänker lite så här också att man vet ju inte hur länge det tar innan man får det här tillfället igen. Om det har nu en hel dag med 7 grader och kanske bortåt 10 grader inne i mitt tält där båten står. Det kan ju dröja hela mars. Det kan ju bli hela mars att det är för dåligt väder för att polera båten. Man vet aldrig. Så att jag tänker att passa på att göra det när jag vet att det blir bra. Och så kan jag liksom koncentrera mig på de andra sakerna jag behöver få gjort sen. Jäklar vad glad jag är. Det här kan ju bli bra. Man undrar vad det är för skillnad på den här. Den här är mjuk. Och den där är också mjuk. Jag vet faktiskt inte. Det fanns 3 varianter. Det fanns mjuk, medium och hård. Hård tror jag inte jag behöver. Så jag tog en av varje. En medium och en mjuk. Jag hoppas det funkar bra. Jag får alltid sån himla beslutsångest när jag går in i affärer och ska välja. Jag hatar när det finns 2 olika varianter av samma sak. Jag får så jättesvårt att välja. Men till slut måste man ta ett beslut. Och nu blir det så. I och med att jag har en liten bit att åka till båten så är det jätteviktigt att jag kollar så att jag har med mig precis allting för att kunna göra mitt jobb. Och jag går igenom steg för steg här. Slang för att tvätta båten, det är det första jag vill göra. Ansluter där, har ett munstycke i andra änden så jag kan spola. Jag har en stege så jag kan komma upp. Och jag räcker med sån här lite målarstege för det är inte högre. Sen har jag en hink ut i båten, det är jag 100% säker på. I den hinken ska jag ha shampoo, tvätta båten med. Och jag har lite mikrofiberduk och torka av båten med. Och jag kan spola av båten efter jag har gått på med shampoo. Sen så ska jag polera. Då har jag rubbing här. Och rubbingen kör jag in med de här svamparna som jag bara köpte på Biltema. Och då har jag min polermaskin. Och till polermaskinen måste jag ha ström. Det har jag där. Och
när jag har kört över den med polerklisterna så brukar jag vilja ha en bomullstrasa och torka av. Det tycker jag är det lättaste. Så jag har klippt upp en gammal t-shirt här. Det är väldigt bra, man blir av med en t-shirt varje år. Man tar det mest slitna. Då har jag t-shirtbitar där som jag kan torka av båten med. När detta är klart, då går vi över på vaxning. Då har jag vax här. Och jag har såna här skumgrejer som jag drar ut vaxet med. Och så har jag även, använder jag de här till att torka av det sista innan jag är färdig. Så jag tror att jag har med alltihopa här. Här kan jag köra ut min slang. Det är någon som har varit av med sina fjädrar i vinter. Ser ut som någon rovfågel. Då kör vi igång. Jag har förberett. Slangen är framme. Jag är så jäkla glad för att jag kan göra det här så tidigt i början på mars. Så nu ska vi börja. Steg nummer 1. Tvätta av båten. Nu kör vi. Man får försöka stå högt så här så att man slipper det där med att det rinner ut efter armen och ända upp i armhålan. Det är skönt. Det går bra. Har vi precis börjat. Då var tvättningen klar. Solen skiner så gott ute. Jag vill gå ut och sätta mig i solväggen egentligen, men jag har inte tid med. Tvättningen är kvar. Skickar ut schampot. Och sen tänker jag så här. Att när tvättningen är klar så är det ungefär kanske knappt 25% av arbetet. Polering 50% arbetet och vaxning 25% arbetet. Någonstans där, så upplever jag det. Den energin lägger jag på de olika momenten. Men nu innan jag går igång på poleringen så tänker jag, då plockar jag bort och plockar ut allting som har med tvättningen att göra. Slangar, hinkar, så bort, trasor, allting. Och sen ska vi köra igång och polera. Man vill stå i solväggen ett tag. Det är helt underbart. Får inte glömma att stänga av vattnet här inne heller, för det kan ju bli minusgrader och frysa. Vi ska börja med att köra med Mirkas polertrissa här, får vi se.
Ta lite vax på här. Sen brukar jag börja med att köra väldigt låg hastighet och jobba in. Det var lågt. De här blåa märkena som jag har här, det beror på att jag brukar ställa min jolle på akterspegeln här. Med fören på jollen neråt och så undersidan bakåt. Och så spänner jag fast den runt här uppe. Den står så jättebra fint här. Och när jag vill använda jollen så bara släpper jag ner den. Och det funkar jättebra. Men jollen har en sån här blått gummi runt hela relingen på jollen. Och det ligger emot här och så skavar det av sig den blåa färgen. Men vi får väl polera bort det är inget annat bara. Självklart så är det ju så att om jag skulle köpa en ny jolle, då skulle jag ju tänka på det. Jag skulle aldrig köpa en jolle som har en blå eller en svart eller en färgad gummilist runt om. Jollen ligger ju bak båten här. Många gånger när man ligger ute på ankar eller när man ligger ute mot något klippa mot berget eller någonting så ligger ju jollen och skaver mot kanterna i bak här. Och då blir det blåa märken. Då blir det märken i bak här. Helt onödigt. Den gummisargen på jollen ska naturligtvis vara vit och inget annat än vit. Nu har jag gått över hela baksidan med polish och polermaskin. Så nu tar jag bara en ren trasa, en gammal t-shirt som jag har klippt till och så polerar vi upp, buffar vi upp alltihopa. Och det brukar bli bra så. Sen har jag ju områden här nere som är svåra att komma åt med polermaskin och svåra att komma åt för hand och så. Men jag tänker att det viktigaste när jag polerar och kör polish på, eller kör rubbing på båten, för rubbing är ju inte att jag får det precis helt och hållet blankt perfekt överallt, för att då kan man döda sig på båten. Utan det handlar ju mer om att få bort märken och fulla fläckar och sånt där. För att när jag går över här nu med den här, en absolut ren och torr bomullstrasa och buffar upp det, så då blir det blankt och fint. Och sen får man inte glömma, sen så jag gör vax på detta också. Så att man kan hålla på hur länge som helst och vara hur noga som helst med det här arbetet. Men jag vet inte om man tjänar någonting på det egentligen i längden. Jag var oerhört mycket mer noggrann för bara 5 år sedan. Då kunde jag stå så här och polera och köra med maskin länge tills jag fick det helt precis perfekt blankt. Men jag har en känsla av att när jag drar på vaxet sen, då blir det blankt. Så jag vet inte om jag tjänar någonting med att stå för länge och köra med rubbing och polish och såna här saker, utan vaxet är ju det som är viktigt. Båten är ju bra skick i fribord här ändå. Och nu händer det där som alltid händer varje gång efter ett tag. Det går bra i början, men sen helt plötsligt så märker man att man kör på polermaskinen på långsamt och sen kör jag lite snabbare. Och sen har jag 2 trasor, en lite smutsigare trasa och torkar av det värsta. Och sen har jag en helt ren trasa och torkar av det sista och buffar upp lite grann. Helt plötsligt går det inte. Det blir segt. Och då är det dags att byta trasor. För att då är det för mycket vax och de börjar bli fuktiga trasorna och då går det segt och så får du inte det här blanka uppbuffade. Så då gör jag så att den trasan som jag förut har haft helt ren, den stoppar jag i framfickan och tar det första med och så tar jag en ny trasa, en helt ren trasa och börjar om igen. Och så funkar det. Då har vi mycket kvar. Det är bara lite längst fram i fören. Vi kör vidare. Nu börjar också den här Milka-rondellen att ge med sig. Man ser på kanterna här att den börjar spricka sönder. Och då blir det obalans och så blir det kast och så i maskinen och det är inget bra.
Så nu får jag tillfälle då att slänga bort den här och så ska vi jämföra med en riktigt billig polertrissa istället, en från Biltema. Sätter vi på en ny här får vi se. Så. Nej, jag vet inte. Jag kan inte, alltså för ett proffs känner kanske skillnad, men nej, jag kan inte känna någon större skillnad. Biltema ser lite fastare faktiskt. Nu har jag ju kört med Mirka ett tag, men jag tycker ändå att den är lite mjukare i skummet än vad Biltema ser. Sen är det också farligt samtidigt nu för tiden för att man sitter på sociala medier, Facebook och överallt och tittar på hur andra folk polerar sina båtar och vaxar dem. Och det finns instruktionsvideos och allt i oändlighet. Och då får man ju se båtar som ser ut som speglar. Men det handlar ju mycket också om vilken vinkel du fotograferar i och vilken vinkel du filmar i. Hur resultatet blir. Det är svårt att avgöra på Facebook om det där är en båt som ser riktigt fint polerad ut. Eller om det är något annat som lurar ögat. Så nöjda med det du gör och se till att få båten i sjön. Det är mitt grundtips. Jag såg på vädret att det ska bli fint imorgon också. Det ska bli 7 grader och solsken. Så jag får samma förutsättningar imorgon. Så att det passar ju perfekt att ta lite kväll nu då. Och så inte döa sig på detta. Jag ska bara prova en sak. Jag var på Ikea. Och så hittade jag såna här burkar. Och de kostade 29 kronor styck tror jag. Och jag ska se om jag får användning för dem in i min båt. Oj, oj, oj. Här var det inte dumt att sätta sig. Början på mars och kunna sitta så här i sittbrunnen inne i tältet då i och för sig. Men solsken som man nästan känns som en sommarkväll. Här. Det är ju faktiskt helt underbart. Synd inte hade fika eller någon mat med mig hit ut. Kan du köpa med mig någon sallad eller någonting? Men nu är det som det är. Nu ska vi prova burkarna. Får vi se om de passar någonstans. Ja, men kolla. Ibland har man tur. Jag fick känslan när jag var på Ikea att det här kan faktiskt passa. Och vi provar. Jag tror att det skiljer kanske... Ja, det är 5 mm. Det är ganska perfekt. Och den går in. Så. Då var det dags för dag 2 av polering och vaxning blir det idag då. Det kändes i kroppen, det gör det alltid på morgonen när man går ur sängen efter att ha stått och polerat en dag. Jag körde igår 4 timmar tvätt och polering. Det är klart att det känns i axlar och i ryggen och så. Det är lite så att man har igen det man har gjort tidigare med polering till nästa år. Så gör man det regelbundet och håller efter det så är det inte speciellt mycket jobb egentligen. Då var steg 2 avslutat. Vi har polerat hela båten med rubbing och gjort det väldigt snabbt och väldigt enkelt i och med att den såg så bra ut. Så att jag har inte lagt så jättemycket jobb på det. Det gick faktiskt lättare än vad jag trodde. Nu börjar steg 3. Dags att lägga på vax. Och jag kör med den här Colinite bilvax. Och man tar helt enkelt bara en sån här skumpadd. Tar lite vax på padden. Stryker ut det jämnt över hela ytan. Låter det torka lite och sen så tar jag en ren trasa, en gammal t-shirt och torkar av alltihopa. Och det brukar bli jättebra. Så kör vi igång med det. Sista, sen är vi klara. Kan jag passa på att berätta också då att de här röda stripesen på sidan på båten, de är väldigt bra skick. Och det beror på att jag målade om dem. För 2 år sedan så gick jag över de här stripesen, målade både den här och
den här nere och uppe på däck. Och det gjorde jag med The Gissels Double Coat, sån här streckfärg. Och jag kan jättevarmt rekommendera den färgen. För det var både lätt att göra det och resultatet blev fantastiskt bra tycker jag. Det lyfte båten, det blev som en ny båt nästan. Färdig. Ja, jag är klar. Fy fan så var gött. Ja, jag tänker så här att varenda år när man gör det här så tar det alltid emot lite grann i början innan man kommer igång och så. Men har väl börjat så går det rätt så bra. Men jag tror att det är viktigt att man håller det på en rimlig nivå. För att jag tänker efter liksom vad man vill ha för minnen utav båten den dagen man slutar segla. Eller den dagen man gör sig av med båten. Vad är det för bestående minnen som man vill ska finnas? Är det den där minnen av att det är jobbigt på våren eller på hösten för att polera upp båten och tvätta och göra rent och allt det här underhållet som är med båt? För det är mycket arbete att ha båt. Eller är det de där sköna segelturerna man har legat ute i skärgården eller någonstans på en ö eller någonting och njutit av vädret och grillat och haft det skönt oavsett om man har en båt som är superfint polerad och vaxad eller om man har en båt som är lite sämre underhållen. Så är det de stunderna som jag värdesätter och som jag tror att jag kommer att komma ihåg om jag sätter fingrarna på den här ytan på fribord här så känner jag ju att den är lite fet. Det finns lite vax kvar. Och det lilla vaxet gör ju, det är det som gör att det inte blir riktigt blankt. Jag ska ju egentligen polera, putsa bort allt precis så här så. Då får man den blanka ytan. Men då tänker jag så här, kommer den där lilla vax som ligger kvar att skada båten på något sätt? Nej. Möjligtvis utseendemässigt att den inte ser lika buffad eller välpolerad ut. Men det är inte så att båten tar skada av att det ligger kvar lite vax på ytan och att det ser lite flammigt ut. Det gör inte båten, den tar inte skada av det. Så att jag i alla fall, jag försöker hålla en rimlig nivå. Och i år är jag mer än nöjd faktiskt med det arbetet jag har gjort. Jag tycker det har gått över förväntan bra och nu har jag bara en bottenmålning. Jag ska dra på ett lager bottenfärg och sen så kan jag faktiskt sjösätta om jag vill och vi är bara i början på mars. Så att nytt personbästa när det gäller att vara tidigt klar med båten i år. Härligt! Hoppas det här har gett er lite inspiration. Att ni har fått några tankar med er om hur jag gör. Sen gör naturligtvis alla som de vill. Men jag kanske har gett er en liten push att komma igång med det här arbetet. För det är skönt att få i båten i tidigt på våren. Och tack så jättemycket för att ni har tittat. Uppskattas verkligen. Gå in och prenumerera naturligtvis. Så får ni en liten notis nästa vecka och nästa helg när det kommer en ny video. Så får vi se vad som händer då. Kanske jag har fått mina gasolgrejer och ska montera. Det är på gång. Säger vi så. Tack ska ni ha. Hej med er och ha det så jättebra.